What's so sustainable about electric cars when people charge them up with electricity? Time to rise. Let's put out these flames with more fire. Vibe bomb's coming! Told you we should have gone round the back. I did! It's so much for tactical advantage, huh? Och du, kom ihåg att du alltid kan prova skorna och skicka tillbaka dem som inte passar. Footway.se. Vi kan aldrig veta exakt vad som hände där inne. Jag kommer själv ihåg hur Nikolaj var den där kvällen. Om det här kommer ut, om folk har för sig att hänt på riktigt, det blir ingen fucking långfilm. Nej! Jag vill att de ska försvagas. Jag vill att de ska tvingas bli vårt lydfolk. Men du vill något annat. Och värre. Du vill gå i din faders fotspår. Jag kan inte tillåta det. Jag kan inte tillåta att du river ner nu allt som jag byggt upp. Jag är icke min far! グループのみな自身も困惑しているようですのね。Var är vi? Hon är Ellas. Hon är fast inne i paddan. Hon är inne i paddan alltså. Jag vet, jag förstår. Underbart, det är underbart! Få! Nej! Khazani dejkum och walkum hamian pej margavon. بابي استثناء هميان قرباني زوري انا امزاني كيما لما ترسيكي زور زورين